äkta aktiv förvaltning kräver tid, engagemang och tålamod. Och vilka är bäst på det om inte investmentbolagen som är dagens ämne? Det här är onsdag den 29 april och det här är Evan Marknad. Ja, då ska vi välkomna dig, Marcus Fridell, som är en investmentbolagsguru. Du har skrivit en bok om det här ämnet. Ja. Vad är det som lockar med investmentbolag? Ja, men exakt. Investmentbolag tycker jag är det allra bästa sättet för en privatperson som inte vill lägga ner liksom hela sin fritid på att analysera aktier. Det är liksom bekväm aktier man kan ha och sitta i solstolen hemma utan att behöva tänka. Exakt. Bra sätt att bygga en långsiktig passiv portfölj. Då. Passiv, precis. Man behöver inte tänka så mycket. Men de själva är ju rätt aktiva och hittar bolag och investerar och ja, men också tålmodiga. Ja, men jag brukar säga att genom investmentbolagen så får man ju en äkta aktiv förvaltning. För att ja, man får ett engagemang i de här styrelser och så vidare från investmentbolagen i de bolagen de äger. Plus att de kan köpa och sälja aktier. Fonders engagemang kan ju inte alltid gå lika långt som att man engagerar sig i att utveckla bolagen på samma sätt. Och sen har vi ju många investmentbolag som hittar bolag i en liten fas och sen hänger med hela vägen upp utan att sälja. Jag tänker Bure som har haft Micronic och Vitrolife. Verkligen. Ja, de har prickat två riktigt bra där. Och Kinnevik har gjort lite samma sak med Zalando som har växt upp och blivit nu nästan halva portföljvärdet i Kinnevik. Så de som kan vara med i tidig fas och få till några riktiga pärlor på det här sättet, det är ju såklart det bästa möjliga. Men och jämför man med fonder som, ja, som ett alternativ att investera passivt så då får man ju en otroligt mycket lägre kostnad för den här förvaltningen även om jag tycker att den är avsevärt bättre. Men jag tycker faktiskt att vi inte ska jämföra med fonder bara utan vi kan faktiskt jämföra med index till och med. Absolut. Och då kan vi kika på hur på en graf hur det här har sett ut. IB i det är ett investmentbolagsindex som hemsidan IB Index har satt ihop. Rätt snyggt. Och det är väl ingen tvekan om att den har mosat börsen över tid. Exakt, så är det. Och man kan även backa. Det finns en studie från Uppsala universitet som har tittat på det här 15 år bakåt i tiden. Och resultatet blir detsamma. De utklassar index över tid. Då. Och här ser vi även ett lite kortare perspektiv än några år att det har funkat även nu. Tittar man på förra året så även då så utklassar de faktiskt börsindex ordentligt. Där berodde det delvis på att rabatterna minskade och det är klart det är ju inte någonting som kommer kunna vara hållbart över tid. Nej, precis. Men det finns ändå en del faktorer tycker jag som talar för att investmentbolagen även långsiktigt kommer att kunna fortsätta. Det är mest de underliggande tillgången plus möjligheten till förvärv som kommer att avgöra dem på längre sikt. Ja, bland annat. Och sen även att det finns en substansrabatt som gör att du som investerare får en större exponering mot aktiemarknaden än vad du har fått annars. Då. Vet du vad? Vi ska faktiskt gå in på det på en gång. Vi har fått en tittarfråga från Highfiver på Twitter som undrar är det rimligt att vissa investmentbolag handlas till en premie uppemot 30%? Och vi ska kika på en graf nu som visar på hur alltså, det skiljer sig enormt mellan bolagen. Längst där till vänster så har vi Creades som har en substanspremie på runt 30% Exakt. Och ja, bäst i klass i rabatt är väl Spiltan där längst till höger som Exakt. Har en ordentlig rabatt. Exakt. Och det här har förändrats ganska mycket de senaste åren här. Vi har varit vana vid att i princip alla investmentbolag handlas till rabatter. Tittar man liksom de senaste 15 åren så har det funnits Ratos har handlats en del på premie, Lundbergs handlats en del på premie och så vidare. Men generellt har gruppen handlas till rabatter och till större rabatter generellt än vad de gör nu. Men är det liksom rimligt på andra sidan att prata om premier på typ 30%? Nej, är det rimligt i kronor? För att svara på tittarfrågan där så nej, jag tycker inte att det är rimligt. Jag tycker väl man ska alltid liksom fundera på att investera i ja, där det finns lite rädsla eller tvivel och kanske snarare sälja när det är euforiskt. Och 30% premie på Creades, ja, men det får man väl säga är snarare närmare euforiskt. Då. Så det är ingenting jag skulle köpa på de här nivåerna. Och det är inte bara Creades, det är fler. Lundbergs handlas en saftig premie. Och, ja. Ja, men exakt, det är flera. Precis. Och även de, en del små som Bure till exempel. Den brukar handlas på 15-20% rabatt tidigare. Nu har den också börjat handlas till premie på senare tid här. Så ja, man får verkligen vara lite mer selektiv tycker jag än vad man kanske har behövt vara tidigare när man köper den här
typen av bolag. Men om man gillar deras portföljer, även Creades har ju mycket i Avanza till exempel. Ja. Är det smartare då att istället för att köpa investmentbolaget med den här saftiga premien på liksom 30-35%, är det bättre att bara köpa det underliggande direkt då, så länge den här premien är? Ja, men absolut. Ja, som det blir exakt samma sak. Ja, men Creades, ja. Det är mycket Avanza och det är klart, gillar man Avanza då kan man köpa den, men nej, det tar emot lite grann att köpa premien på det där sättet. Mycket av de här fördelarna som jag nämnde innan, att man får en större exponering mot aktiemarknaden när man köper ett rabatterat investmentbolag. Hela den där grejen blir ju helt omvänd om man köper till premie. Men jag har också hört ett argument som alltid har surrat omkring. Det är att Investor har en rabatt på ungefär 20-15% alltid. Och så säger man att man köper på rabatt, men man säljer också alltid på rabatt. Ja, exakt. Spelar rabatt någon roll på sikt? Ja, men som sagt, långsiktigt så du har ändå en större exponering mot aktiemarknaden. Du exponerar dig mot mer utdelningar än vad du hade gjort annars. Och jag tror att det här är en delförklaring till att investmentbolagen kan slå index över tid. Så du exponerar dig mot mer utdelningar om du till exempel här skulle vara en utdelningsinvesterare. Nu kanske inte det funkar så bra just den här våren. Nej, just nu. Speciellt. Men långsiktigt kommer det där ju fortsätta att verka. Nästa år, så förutsatt att corona löser sig till någorlunda, så borde ju utdelningarna vara tillbaka i investmentbolagen. Ja, men absolut. Och jag är lite förvånad att de har handlats till så här pass höga värderingar ändå i en sån här kris. Om man tittar på finanskrisen, då kan man handla investmentbolaget till mellan 30-40% rabatt. Men om vi tar och jämför med lite utländska investmentbolag. Det finns ju inte bara investmentbolag här i Sverige, utan några andra. Finns det några intressanta där? Och ser du kvar rabatter där utomlands? Eller har de också... Jag följer inte dem lika tätt som de svenska på något sätt. Men även där kan man ju hitta investmentbolag med rejäla rabatter. Jag får många frågor faktiskt, eftersom att jag har skrivit framförallt om de svenska investmentbolagen. Men många är intresserade av att kunna bredda perspektivet och prata om eller kunna investera globalt också genom investmentbolag. Det finns några bra exempel. I Italien finns det ett bolag som heter Exor, som är familjen Agnelli, Fiat-familjen, som är i fjärde generationen nu och förvaltar sin portfölj. Brukar handlas till en rejäl rabatt faktiskt. De äger också Ferrari och Juventus bland annat faktiskt. Jaha, Juventus. Sen har vi ett belgiskt exempel som heter Group Bruxelles Lambert. Också ett investmentbolag med över 100 års historik då. Brukar också handlas till en rejäl rabatt. Och de här kanske inte är så många som känner igen, men tittar man vad som finns i portföljen så är det till exempel Adidas och Ricard Pernod som jag köpte Absolut för ett antal år sedan. Men tycker du att vi är för hemmablinda? Och... Ja, men kanske. Ja. Kanske. Det finns ju jättemycket spännande där utanför Sveriges gränser också. Även om de här svenska investmentbolagen ju faktiskt på något vis har global försäljning i sina portföljbolag, så men det finns en del intressant där ute också. Och där man tydligt kan se att det handlas till rabatter. Men du har ju nämnt två bolag där utomlands. Och jag tycker det passar bra att gå vidare till nästa fråga från Livets AB, som undrar vilka investmentbolag tror Marcus starkast kommer leverera de kommande 20 åren? Ja, precis. Ja, men det är en bra fråga. Det jag tycker man framförallt ska tänka på det är att bygga en portfölj där man exponerar sig mot sånt som har en bra rabatt, gärna en låg förvaltningskostnad, en portfölj man tror på och ett managementteam som man tror kommer kunna fortsätta leverera i. Och vad tror Marcus på? Vi har en graf med vad Marcus tror man ska ha i en modellportfölj. Här har vi Marcus modellportfölj, Investor 40%, Industrivärden 25%, Kinnevik 15% och Svolder och Spiltan 10% var. Ja. Kort, clean, easy, fem bolag. Ja, men exakt. Det här, och man får underliggande exponering mot säkert 100 olika bolag om man investerar i den här portföljen. Investor störst vikt. Jag tycker det är fortsatt klar etta om man bara skulle välja ett enda bolag. En diversifierad portfölj, fortfarande en hög rabatt. Förvaltningskostnaden är 0,11%. Väldigt lågt om man jämför med en fonds förvaltningskostnad till exempel. Det är typ en indexfond. Det är väldigt nära en indexfond. Man skulle nästan kunna överväga, tycker jag, att ha bara Investor om man bara vill äga en svensk aktieportfölj helt enkelt. Men här har vi också kompletterat med lite Industrivärden som också handlas till
rejäl rabatt. Trots att man har Lundbergs inne. Hans Lundbergföretagen brukar handlas till premie, som sagt. Då. Ja, det där är att Lundbergs investerar i industrivärden. Lundbergs i sig har ju en premie. Ja, industrivärden har en rabatt. Ja, exakt. Och där får man på något sätt Lundbergs förvaltning. Då, men till en, istället för premie så får man en till en rabatt. Han kom in 2015 där och har sänkt skuldsättningen kraftigt. Och, ja, det har visat sig helt rätt nu med tanke på hur börsen har gått i år. Ja, hur ser skuldsättningen ut? Jag vet att vi fick en tittarfråga på det. Vi har inte mer än grafiskt, men vi har i alla fall en hel del som faktiskt undrat fullt logiskt i dessa tider. Hur skuldsättningen ser ut. Hur ser de ut i investmentbolagen? Ja, men exakt. Den är generellt väldigt låg. Industrivärden, som jag nämnde, de har faktiskt en skuldsättning på över 30% om man backar till 2009. De har minskat den ner till 10-15 när Lundberg tillträdde. Nu är den ner på bara några procentenheter. Generellt är skuldsättningen väldigt låg i de svenska investmentbolagen. Och hur är kassan? Hur är möjligheten att göra förvärv? Om man tar liksom Investors invikar, de har också väldigt låg skuldsättning. Sen kassan, ja, där finns det några investmentbolag som sticker ut. Traction, till exempel, som har halva portföljen i likvida medel eller räntebärande placeringar. Så de får ju ett guldläge här nu, såklart, att kunna köpa in sig långsiktigt om de redan har gjort det lite i dippen, kanske, eller om de får ännu bättre lägen framåt. Det får vi väl se. Men ytterligare fler Creades, till exempel, har 12-13% i kassa. Och många har faktiskt en liten kassa. Så det, ja, det är en trygghet också i de här tiderna. Jag tycker vi kikar på en till tittarfråga från Erik Liljengren, som undrar: stämmer det att generellt investmentbolag har kraftig hävstång mot det underliggande och rasar mer än börsen när börsen rasar och går upp mer än börsen när börsen går upp? Ja, exakt. Men det är lite det vi var inne på förut. Att i finanskrisen, som sagt, då var det 30-40% rabatt på många av även de stora investmentbolagen. Men i den här kraschen så har det varit normalt sett historiskt. Då. Och sen när det blir håsiga tider så blir det snarare premier eller lägre rabatter för att det är ett högre risksentiment. Nu har man inte riktigt sett det. Och det visar väl på något sätt att investmentbolagen har ökat i popularitet. Man kanske också tycker någonstans att det är tryggt att ta rygg på en sån här, på ett investmentbolag och deras stabila huvudägare i de här skakiga tiderna. Så det där har förändrats. Och, om man ska summera ditt budskap så är att fortfarande investmentbolagen är otroligt intressanta. Och om du fick ha en favorit, då var det Investor som är den. Yes. Och hur ser det ut i Kinnevik, som har gjort om ganska mycket i sin portfölj? De har ju fått ganska mycket kritik för hur de agerade i Millicom affären när de skulle sälja den och sen ändrade sig. Och... Ja, men exakt. Det fanns rykten om att de skulle sälja Millicom för 710 kronor, tror jag det var. Och nu är det ju en helt annan prislapp på den aktien. Nu har de delat ut det förvisso, då, så det drabbar inte Kinnevik längre. Tycker du det är bra eller dåligt att de gjorde så, att de gör om i portföljen och koncentrerar den mot annat? Eller... Ja, men jag har väl ingen stark åsikt där, men de har ju på något sätt en fin modell där Tele2 är den stora kassakon nu. De utdelningarna som kommer från Tele2, det investerar man i princip i de här nya satsningarna, som ju, många av dem är jätteintressanta. Där har man träffat rätt på några håll rejält här nu, med Babylon till exempel, som har fått en ökad, alltså digital hälsa. Det ligger rätt i tiden. Det ligger väldigt rätt i tiden. Man får en rejäl rabatt i Kinnevik också. Och det bygger väl lite på kanske att man ska tro på Zalando, som är, som sagt, inte så långt ifrån halva portföljen nu igen. De verkar ju ha drabbats en del av coronakrisen här också. Även om man tar andelar från den fysiska handeln, så är kanske inte nya kläder det första vi springer och köper när vi inte kan gå på fester och så vidare. Mycket intressant. Men innan jag kommer släppa dig så behöver jag en kommentar från investmentbolagprofilen som kom i nyheten för en vecka sen eller så, att Marcus Fidell har blivit pappa. Just det, det stämmer bra. Och i och med att man blir förälder så har jag hört, jag har inte varit det själv, men jag har hört att det blir svårt att sova, och då är kaffe väldigt viktigt. Ja, men verkligen, kaffe. Så vi har med oss en EFN-portfölj. Stort grattis. Stort tack för det. Hur känns det? Ja, men det känns jättebra. Lite mindre sömn, men desto mer kaffe då. Desto mer kaffe. Och nu har jag en bra mugg att dricka ur också här, så. Ja, det är bra. Det är bra. Och blöjor också. Mycket blöjor från Essity, såklart. Mycket blöjor från Essity. Men det var faktiskt allt vi hann med idag. Vi är tillbaka inte imorgon, inte på fredag. Vi är tillbaka på måndag 11:45 som vanligt. Det var allt från oss på EFN Marknad. På
på återseende.